Julia Simma här och välkomna tillbaka till Sims 4 100 Baby Challenge Part 50. Och i dagens 100 Baby Challenge så ska vi inte åldra, föda barnet. Och Kristina är i tredje trimestern. Hon kan föda exakt när som helst. Jag hoppas så tidigt som möjligt. By the way, som ni inte vet så har jag satt in Liam i en klubb. Jag satt in honom i gymlottorna för att han så här är det. Så kanske efter skolan idag så ska vi göra en liten grupp. Eller sammankomst som man kallar det. Yeah, yeah, aha. Mm-hmm. Ja, just nu håller alla på att äta frukost. Och de har snart skola, eller snart. Ganska länge dit, men ändå. Du har inte tagit frukost ännu. Varför inte du varit tagit frukost? Ta en portion till frukost. Du behöver äta. Sen kan du fast komma och prata lite, för du behöver verkligen prata med någon. Mm. Från skolan. Typ skämt om lära och sådant. Kristina, hon mår ganska bra. Hon skulle dock behöva prata med någon, jo, men ja. Just, jag vill göra alla de här till att sälja. Lag. Vi gör det sen. Oj, shit, min röst. Jag är alltid sjuk. Som typ alltid, jag är typ alltid sjuk. Jag bara hela tiden, varje video bara. Jag är alltid sjuk, jag är alltid sjuk, jag är alltid sjuk, jag är alltid sjuk. Men jag är alltid sjuk då och då. Men det är egentligen typ hela tiden. Åh, stackars Liam, det där helt ensam. Ja, då måste vi nog gå till pengar till honom lite, stackaren. Ja, stackaren. Vad står det? Ha myspisnacke! Oh my god, yes! För ni som inte vet vad det betyder, behöver inte veta det heller. Men ni som vet, ni vet. Klubbsamtal. Förman om ansvar. Nu ska jag berätta så här ordentligt. Så. Vi hade ju snacket. Han blev generad. Nej, det var inte allt mer. De har en timme på sig till skolan början. Alla mår bra, va? Jag tyckte det var lite roligt faktiskt. Nej. Alla mår bra. Yes, perfekt. Vad gör du? Har du spelator? Vad spelar han? Ja, spelar typ en mattespel. Okej. Okay. Vad säger som att du... Nej, spela för evigt med moddar. För att han moddade spelet. Jag minns inte vem det var, men han moddade spelet. Ja. What is happening? Vart ska du? Upp, där stängde jag en dörr. Vad gör du då? Vad händer? Du är den personen. Gå dit och så låter du din bror komma och spela istället. Vad gör du, Kristina? Är du redan trött, Kristina? What is wrong with you? Hon får typ... Nej, vet du vad? Sov istället. Det hjälper inte. Hon har stackars mage. Bossy! Hon... Hon kommer snart föda. Nej, ni får komma ner hit. Jag är så trött. Jag är jättetrött faktiskt. Jag typ sjönk ihop nu och typ sitter här som lite potatis. Så jag drog micken lite närmare mig. Ja, det gjorde jag. Kör då! Kom igen! Jag skojar bara, du måste i skolan nu. Du har inte knappt köra någonting. Okej, nu ska alla barn till skolan. Nu ska ni alla till skolan. Gå till skolan nu. Bra, här kommer han först ut i sina gula boots. För jag har inte orkat ändra hans klädstil ännu. Här kommer han. I sina fina tofflor, sandaler, vad man nu kallar det. Skön på! Kom igen, jag vill se. Här kommer du i dina typ... Här är Adidas. Här kommer du i dina fina tofflor. Varför går alla med tofflor? Här kommer du. Du är typ den enda som faktiskt har normala kläder på dig. By the way, vad tycker ni om min... vad tycker ni om min fina pungräkningar? Jaha. Kan du sluta snabbspola? Nej. Nu, sluta. Vakna. Hämta posten. Och betala räkningar.
Nu ska jag säga vad jag tänkte säga. Jag tänkte säga, vad tycker ni om min fina uggla? Ja. Den är ju nyvärd skitmycket pengar. Inte skitmycket, men den är värd pengar. Nej, den är för fin för att sälja. Okej, vi ska insälja den. Nej. Åh, Kristina, vad fin du bara. Din mage har blivit sönderklämd, men okej. Är det så kall? Vem åt inte upp sin frukost? Vet du vad? Kristina kan ta den. Hon är förtjänt den där frukosten. Sundera. Ja, fått en ny kompis här. By the way, så har jag försökt få henne att... henne att börja betala räkningarna. Betalar du dem ens? Hallå? Vad gör du? Ska du hämta mig? Ah, ja. Hur som helst. Jag blir alltid... Men jag hjälper till. Ja. Får jag säga det nu ska jag säga? Okej. Okay? Jag har försökt få Kristina att... vad heter det? Att börja med så här. Alltså försöka få allt till 10. Ja, ni hörde rätt. Försöka få allt till 10. Det kommer typ inte gå. Men jag försöker. Vi ska betala räkningar nu. Med... maten i vår hand. Och efter att vi äter maten ska vi gå och fiska lite. För att Kristina tycker om att fiska. Ja, det gör hon. Hon tycker om att fiska. Hon tycker jättemycket om att fiska. Jag stör mig på alla de här små bina. Eller vad är det ens? Tog de här sägen? Kan de inte röra sig eller? Ja, oh, men titta, det är ett litet bi. Nej, vänta, det är en humla. Nej, vad är det här? Ja, oh, men titta. Vänta, vill ni se en jättegod sak? Nej. Så, in på den. Den försvann ju. Där är den. Den är så här. Vad heter det? Den är platt. Den ser inte platt ut nu. Förut, de har visst uppdaterat, men förut var den platt. Nu är den inte platt längre. Ja, där är en till. Vi går upp till den också. Jag är på humlajakt. Hej humlan. Hej humlan. Okej, nu måste jag sluta vara så här konstig. Okej, nu börjar ni nog fundera vad jag egentligen gör. Kristina, hon har sin mat. Yes, vi har betalräkningar. Yes, check. Hon ska fick... Jag ska inte prata idag. Vänta. Sådär, ja. Nu är jag tillbaka. vänta. För hon går och fiskar måste hon gå på toa så hon inte blir tom. När det är medan som fiskar. Det ska inte bli bra. Nej. För hon ska så här länge och fiska. Nej. Fiska. Jag går och fiskar. Tyst minut. Jag kan inte smera. Jag går och fiskar. Vänta. Kan det bli copyright på den låten? Okej. Okay, nu tänkte jag inte så långt. Hoppas inte det. Kom igen, Kristina. Nu kör vi. Nu ska vi gå och viska nu. Yes, nu ska vi gå och viska. Spring. Spring för livet. Nej. Spring. Spring för livet. Men ni ser en sak. Det finns ankor. Och gissa vad jag gör. Jag älskar ankor. Vi ska göra så söta. Så titta på dem. Här är så söta. Men det är en massa bild. Anko. Alltså, det är så söt. Små fötter som bara... Det var söt den är. Den är väldigt livlös, men... ja. Här finns det två tid. Och där borta är fisken som Kristina försöker fånga. Men det går inte så bra för henne, säger jag. Hon gör ingenting ens. Hon bara står där och bara, jaha. Nej, nu kör hon. Nu har hon fått någonting, tror jag. Nej, ska jag bara. Jo. Okej, ta den där röda fyren. Kristina, meningen med att fiska det är faktiskt att röra sig och försöka ta den. Inte bara stå där och bara, oj. Nej, det var nog ingenting. Kristina, så där funkar inte fiskning. Du måste inleva den. Du måste tänka att du ska är fisken. Du är fisken och ska ta den. Ja, så ska det se ut. Du måste göra mera, Kristina. Okej, kör. Kom, ja. Nej, du är inte så rolig att titta på. Jo, kom igen nu. Ja. Kom igen. Sådär menar jag. Kom igen nu. Vad tar hon ens? Hon tar ju inte ens någonting.
Nej, du är inte så rolig att kolla på när du fiskar. Nej, Kristina, nu lägger vi av. Nu går vi hem och sover istället, för du är trött. Ja, försluka för henne. Nej, du vet, Kristina, det måste vi ändra på. Vi måste få din fisk högre upp, för du är bara på level 2 ännu. Och det är inte acceptabelt, Kristina. Nu springer du hem, fort, och sover. Okej? Okay? Ja. Barnen kommer snart hem. I hope. Och sov. Det är så lätt, hon bara lyssnar på allt jag säger. Och nu sover hon tills barnen kommer hem. Nu kommer barnen. Nemo blir vi A. Nemo. Men Nemo måste flytta ut. Nej, inte min fina Nemo. Oh my god. Alla har ju typ... Och han knyckt. Vänta. Nu händer det mycket här. Han har knyckt när typ från skolan. Bra. Han är en A-skol. Emil är en A nu. De växer upp så fort. Nu ska vi ha en sån här sammankomst som jag sa att vi ska ha. Vi satt där nu direkt. Stanna här, vi kör. Vi har typ ingen mat. Emil och simma och törna. Okej. Vi börjar med att gå och servera lunch. Grönsallad till dem. Så de kan få någonting att äta. Jag tror de kan vara hungriga. Jag tror de måste tänka lite vad det egentligen som händer här. För att vi bara tar hit med oss mycket konstigt. Här är Le Chef. Chefen, vi måste gå och prata med honom ju. Vi måste bli vän med honom så vi kanske till sist kan överta tronen. Jag tror inte ens kommer hinna med. Vi ska lära känna honom. Vi ska frilansdag. Okej. Okay. Karantin är full. Vi måste göra läxorna sen. Oh damn! Oj, hon kör! Hon kör! De kör redan! Herregud, hallå, vi måste också börja, hallå. Hallå, du kan inte stå där och laga mat här idag. Vi måste också börja träna nu om de gör det. Vi måste träna ju. Ja, kom igen. De vill att vi ska träna. Jag har faktiskt två träningsgrejer här också ifall ni vill använda dem. Det är okej att använda dem. Och vi måste ha kul också. Efter det går vi och... Ryssans kö är full. Kan du laga maten lite långsammare, eller? Vart försvann alla barn? För de... Alla barn försvann upp. Alla är rädda för dem. Kristina, du kan inte vara inte sova. Du måste du. Ah, du sover så jäkla dåligt. Oh my lord. Oh, hon har börjat föra! Oh my god, det är perfekt timing. Om ni undrar varför jag sa oh my lord så stod min lillebror just utanför fönstret. Han ser ut som en seriemördare som blev jätterädd. Åh nej, hon är på föda. By the way så hann vi aldrig göra klart det där. Hallå, vi hann ju aldrig göra klart det där by the way. Vad ska jag... Åh nej! Jag vill ha en tjej. Och det här jäkla giet också. Sådär. Vänta, jag måste bara... Vänta, nej. En pojke. Vänta. Det går bra. Ta lite lugnt. I'm back. Någon hade velat namnet... Hampus. Okej. Okay. Om ni alla undrade just vad jag gjorde så är det inte konstigt utan jag bara kollade i mitt häfte där jag skrev upp oj, caps lock allt. Där jag faktiskt har skrivit upp alla era namn som ni har föreslagit så att jag lätt kommer ihåg dem. Så att ja. Välkommen Hampus i världen! Nu måste vi gå på toa. By the way, ska vi på där. Eller jag sa det just för också. Vi har nu aldrig klart med det, hur ska vi göra nu? Alltså vi har... Vi fick 5 av 9. Alltså nej, jag hatar barn. Typ, gör något sånt där. Och typ, gör något sånt där. Och typ. Hur går det för dig? Inte bra, säger jag. Du har extremt tråkigt. Vad gör du med ditt liv just nu? Excuse me. Oscar. Stop that. Och gå typ och använd toaletten istället. Och typ, gå runt och städa undan. För det här är disgusting. Vi har faktiskt gäster här. Så låter du han här för att komma hit och
Vet du vad? Vi måste avsluta träffen. Det här går inte. Det här gick på skit. Ja, vi ses sen i gruppen, okej? Okay? Vi ses sen. Att gå bara ut och lek nu, okej? Det mår skit. Ja, vad ska vi ens göra? I don't even know what we're gonna do. Alla mår typ jättedåligt. Vi ska fixa så alla mår bra igen. Ja, du mår också jättedåligt. Du är hungrig lite. Varför? Jag vill inte så att du tar lite hans grönsallad som är... vegetariansäker? Vänta, va? Kan man ha vegetarian också? Kan man ha så här speciell? Jag vet inte. Ja, du mår också ganska roligt. Gå bort från barnet! Gå bort från barnet! Och gå och använd den här äckliga toaletten där. Som är så äcklig som du måste använda. Nu ska du gå och ta hand om det här barnet som jag inte tycker om. Som jag bara vill strypa. Mata barnet! Sluta bara mata barnet, Kristina. Tack. Och vad gör du? Ja, var kör, okej. Okay. Vet du vad, hörni? Jag tror jag faktiskt har avslutat dagens 100 baby challenge. Den var väldigt virrig och väldigt... Jag vet inte vad jag gjort. Vad har vi inte gjort? Vi har typ virat omkring lite så här och bara yay. Och så har hon fött lilla Hampus. Ja, ja, det är det vi har gjort, ja. Eller hur? Ja, det är det vi har gjort. Ja, okej. Okay. Japp. Hej då. Nej. Ja. Hoppas ni gillar den här episoden eller den här delen hoppas ni gillar den här delen av 100 Baby Challenge. Om ni gjorde det kan ni jättegärna klicka på tummen upp. Glöm inte att kommentera namn, förslag och prenumerera. Så hörs vi i nästa. Bye bye.